Hej, Lena på växthuset här. Idag tänkte jag visa hur jag gör när jag delar en St. Paulia-planta. Det här är ett bra exempel på hur en St. Paulia kan se ut efter en säsong när man inte har skolat upp den. Som ni ser så är det fullt med blad och blommorna får knappt plats genom bladverket. Man ser tydligt att bladen trängs och de till och med går av när man rör plantan. Och blommorna försöker komma fram genom de kraftiga bladen. När man delar på en St. Paulia så får man inte bara en ny fin planta utan man kan faktiskt få flera och i vissa fall ganska många. Så vi öppnar lite försiktigt. Jag klämmer på krukan så här och håller den lätt lutad så att den lämnar krukan på ett enkelt sätt. När man ska dela då får man vara försiktig och lirka med plantan lite grann. Jag börjar med att ta ett stadigt tag och så bänder jag lite fram och tillbaka så brukar det faktiskt dela sig lite försiktigt själv. Här kommer faktiskt första plantan, ska vi se. Vi kanske får offra något blad eller två, det går inte att komma ifrån men det tror jag ändå behövs rensas lite. En del av bladen på den här plantan har blivit lite lätt solbrända, det är det som är den här gula färgen på dem. Men den här ser inte så himla fin ut nu. Den är skabbig i bladen och lite trasig. Så att innan vi planterar den i en egen kruka så rensar vi bort. Dels rensar vi bort lite överskottsjord. Så att den kan få ny och fin jord. Men inte så långt in som till rötterna. Till de här kraftiga rötterna längre in. Utan vi tar bort det som lätt ramlar av sig själv. Städa bort lite skrutt där inne. Och försiktigt böjer bort bladen. De släpper nästan själva. De är väldigt saftiga de här bladen. Så de som är längst ut och lite fula så där i färgen, de tar jag bort innan jag planterar. Ska vi se. Här har vi någon till. Och någon till. Så att den får en fin form, den nya plantan. Så där. Nu ser det rätt hyfsat ut. Nu när jag ska plantera den här plantan så väljer jag en jord som faktiskt är en blandning mellan vanlig blomjord av hög kvalitet, vermiculit och perlit. De här vermiculit och perlit, de bidrar till att göra jorden mer porös och genomsläpplig samtidigt som den håller vatten bättre med vermiculiten. Så jag blandar lite försiktigt. Ungefär 10% av perlit, 10% vermiculit och resten jord. Så. Det här är en blandning som St. Paulia och deras släktingar tycker väldigt mycket om. Trivs bra. Blir en väldigt bra struktur av det här. Nu tar jag min färdiga jordblandning och häller upp i krukan. Och inte ända upp då, utan jag lämnar en bit upp eftersom roten ska ner här. Den här är lite rank precis i rotfästet här. Så att man får vara lite försiktig när man sätter ner den. Och försiktigt trycker den på plats. Och så öser jag in från sidorna av blandningen. Samtidigt som jag håller kvar plantan ordentligt så att den blir stadigt placerad i jorden. Den andra plantan som det blev vid delningen kan jag plantera i den krukstorlek som den satt i tillsammans med den andra plantan innan vi delade. För den känns lagom stor. Men jag väljer att diska den noga först innan jag använder den för att plantera. För att det kan finnas mikroorganismer, svampar och man vet aldrig om det finns ohyra också. Så att det är viktigt att alltid göra rent krukor innan man återanvänder dem för inomhusväxter och krukade växter. Så där ja, nu har jag fått två stycken plantor utav en faktiskt. Och det sista jag gör nu, för innan jag blir klar, så är det att vattna. St. Paulia gillar att få vatten underifrån. Så att vi kan börja med att vattna försiktigt på faten. Sådär. Men för att vattnet ska dra ordentligt upp genom växten så vattnar vi lite upp till också. Sådär. Där.
St. Paulierna behöver nu ingen näring de första veckorna eftersom jorden innehåller en del näring och rottrådarna som man nu har stört lite grann med omplanteringen behöver få lite kraft att återhämta sig. Men om en 2-3 veckor så kan man börja vattna dem med African Violet Focus som är det som vi rekommenderar. En jättebra näring för alla St. Paulier och dess släktingar.